Utan desto längre tal så vill vi ju tacka för din tid i fortbildningscentrum Praktikum. Den hann inte kanske bli så långt, men du har ju varit i huset i andra uppgifter då. Jobba med, först med de som har haft kanske utmaningar att kunna gå i vanlig utbildning, alltså yrkesförberedande. Där var du väl kanske längst av tiden du var här. Nej, faktiskt inte. Majoriteten har blivit faktiskt social- och hälsovård. Ja, det. Ja. Ja, jag tänkte så här att du skulle ha varit längre tid med dem. 3 år där, 4 år. Liksom, just, okej. Okay. Nej, men social- och hälsovården var det ju 2 år då. Och så var du fortbildningscentrum Praktikum 2 år. Ja, 1,5. Ja. Ja, men jag skulle nog säga att tiden då du har varit, så det där längsta tiden där i alla fall. Men du har ju hållit på med det mesta inom det här huset om man tänker på det där verksamheter och utbildningsformer och examensverksamheter. Du har gjort ett bra jobb och det där studerandena är relativt, alltså oftast nöjda och tycker att du är charming. Det vill vi tacka för din insats, din prestation, det som du har gett i vår verksamhet och bidragit till. Att vi konstant har vuxit och många upplever också som att vi har en bra utveckling igång och den ska vi fortsätta med. Och det där, så att mycket bra där. Så att tack för det där tiden här och så önskar vi lycka till med nya utmaningar. Och vi har en liten sån här gåva som alla har på något sätt deltar i. Ida har lite mer info om den här gåvan. Jag har valt det med omsorg, en flaska, men det är inte vilken flaska som helst. Utan vi vet att du tycker om vin, rött vin. Och så är du lite förtjust i Portugal. Så det här är alltså ett rött vin från Portugal. Och så valde vi ett som är en nyhet, så vi hoppas att du inte har druckit det ännu. Och i sin dricka medan du städar, tar det här något lite bättre tillfälle. Inte på inget torsdagsskriv. Och de beskriver det så här då, Jakob, och vi tänkte att det passar jättebra att det är robust och kraftigt, fylligt, höga tanniner, toner av mörka körsbär, mogen tranbärighet, kolommonkaraktär, kryddig ledarkaraktär, ekig, ren rasig. Tack! Jag brukar berömma ett rött vin att är det surt? Eller går det att dricka? Det var nog allt mer som ett rödvinspengar. Tack så mycket, ja. Det har varit en rolig tid här. Jag måste säga att det var ett svårt val som jag gjorde, ett svårt beslut. Så här är det, men livet går vidare. Jag börjar här med människor som hade utmaningar och jag fortsätter att jobba med människor som har utmaningar. Jag kommer alltså jobba med ungdomar som har mentala problem i grundskolan. Hur det smakar. Samtidigt är det lite tokigt som att jag ska utbilda mig till lärare, yrkeslärare. Så vi får se hur det blir. Men det blir lite tokigt. Ja, eller en kombination. Vi ska se hur det går. Så här är det. Tack för mig. Det var roligt. Tack! Och lycka till! Ännu en applåd till Banne. Jag skulle vilja säga att man ska sjunga här, men det är väl lite... Jag må ha leva så kan toppa spänning. Det är så det där tillfället.